Felix Klar, du är ju nyförvärv för säsongen, så jag tänkte du ska börja med att få berätta vem Felix är och hur du är som spelare. Jag kommer från Norrköping och jag är 16 år. Jag har spelat där hela tiden innan jag kom till Alingsås. Jag kom ju det här året och jag har skrivit ett treårskontrakt med Alingsås. Och hur är du som handbollsspelare? Jag spelar på mitt nio och gillar att spela med fart och fläkt. Styrkor? Alltid en svår fråga. Bra blick för spelet. Du går ju från att i stort sett hoppa över junioråldern till att gå rakt in i en elitserietrupp. Hur stor Det är skillnad är en det? väldigt stor skillnad. Både storhet och tuffhet och tempo i spelet och allting. Så det är en stor skillnad. Hur tycker du det fungerar hittills? Jo, det har fungerat bra. Jag tycker att jag kommit in i det ganska bra. Finns det, eller vad känner du att du behöver jobba mest på för att hitta hela vägen? Och det är väl det mesta, men styrkan framför allt. Du spelade ju i A-ungdom i Norrköping tidigare. Kunde du utvecklas i den miljön på slutet eller var du tvungen att flytta på dig? Men jag kände att jag ville byta klubb och komma till något nytt. Vad var det som gjorde att du kände att det var dags att röra på sig? Det var dels gymnasiet i Göteborg som jag ville gå. Och då var jag tvungen att byta klubb. Jag kan inte spela i Norrköping och där. Och då var Alingsås intressant. Ja, du går ju på Katrinelundsgymnasiet i Göteborg. Varför valde du ändå att spela i Alingsås? Alingsås verkade bäst av de lagen jag fick träffa och pröva på. Eller träna med. Så Alingsås verkade bäst. Som sagt så har du inte spelat seniorhandboll tidigare, men du har ju ändå redan varit med och representerat Sverige i landslaget och du spelade ungdoms-OS med U17-landslaget i sommar. Det stämmer. Vad lär man sig att ta med sig från en sån turnering? Man lär sig mycket. Det är ju internationell handboll. Och då hur andra länder spelar och det är inte riktigt som svensk handboll riktigt. Man lär sig andra länder. Vad är den stora skillnaden? Det är ju många. En del spelar långsamt spel, en del spelar väldigt snabbt och de spelar inte riktigt på samma sätt som vi gör i Sverige. Eller vissa gör det, men inte alla länder. Hur kände du att du stod dig i den konkurrensen mot andra länder? Jag tycker det gick bra. Det var tufft, men det gick bra. Hur såg du på Sveriges insats? Vi är nöjda med vår insats. Fick ju brons, som sagt. Så det var bra. Du, din situation i truppen här då. Du kommer in i en trupp som har ett helt gäng 9-metare. Vad har du för målsättningar vad gäller speltid? Jag har inte så förväntningar på att spela i år i elitserien. Men man får se vad som händer. Får kommer väl spela ihop för det mesta det här året tror Och hur ser du på det? jag. Det blir roligt. Men jag möter stora, möta här vuxna människor. Tidigare mött A-pojkar som sagt. Hur är det att komma in i en sån här grupp av seniorer när man är så pass ung som du ändå är? Rent socialt, tänker jag. Det är lite annorlunda för man hänger ju inte speciellt på fritiden med vuxna människor. Fast jag känner ju några i Alingsås juniorer som jag brukar vara med. Ja, hur har första tiden i Alingsås varit? Fått väldigt bra intryck och det har varit jättebra faktiskt. Vad tycker du om staden, om du ska säga något om det? Den är inte så stor men det är en trevlig stad. Vi ska avsluta med fem snabba frågor. Vilket lag tror du blir seriesegrare?
Lugi. Vilken blir AKs grundserieplacering? Fyra. Vilka två lag spelar SM-final? Alingsås mot Lugi. Vem blir AKs bästa målskytt? Daniel Tillande. Och vem vinner elitseriens skytteliga? Daniel Tillander.